Då var det dags för hit och rörlighet. Vi ska börja med Tabata med högintensivt fokus och vi ska avsluta med rörlighet. Så här ser ni passet och vi får hjälp Klara idag. Vi är redo att trycka på go, så då gör vi det. Vi börjar med att värma upp kroppen och göra den redo för dagens träning så inte Tabatan här kommer som en liten chock. Utan vi börjar mjuka upp, vi börjar få igång blodcirkulationen och tala om för kroppen helt enkelt att nu ska vi träna. Det kan komma som en chock ändå när vi kommer in i HIIT-övningarna. Och känner du dig extra trött och andfådd i de första övningarna så är det helt normalt och har alltså inte med dålig kondition att göra. Det finns någonting som man brukar kalla andra andningen och det stämmer faktiskt ganska väl. Även jag blir väldigt andfådd när jag går in i en högintensiv träning. I alla fall den första minuten eller två. Sen är det som att kroppen liksom hittar goet. Men vi ska inte prata HIIT nu. Vi ska prata värma upp. Så gör så stora rörelser du kan, ta det lugnt, känn på kroppen och gör den varm. Jättebra. Det var 2,5 minut. Uppvärmningen är klar. High five på den. Och där, snyggt. Så då kommer vi att köra igång 5 övningar. Vi har 20 sekunder on, 10 sekunder off, 4 varv och det här är på 12 minuter. I mitten av varv 2 och 3 kommer du att få, alltså i mitten emellan då, kommer du att få en liten extra paus att andas. Drick vatten när du behöver och se bara till att du mår bra under den här lilla stunden. Gör du inte det så avbryter du. Det ska kännas bra. Vi ska börja med lite koordination. Oj, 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 vi går ut hårt. Så 2 stycken klappar på diagonala knäna och sen 2 klappar på diagonal fot. Jag vet att det här är lite klurigt, men gör så gott du kan. Här kommer snabba jazz. Böj på benen och jassa snabbt. Armarna är med också. De kommer att hjälpa till att pulsen går upp. Och tänker du att du inte behöver mer puls så behöver du få in rörelsen och då hjälper armarna också till jättemycket. Där är vi igång. Ja. Det är inte lätt alltid att hitta den där twist-rörelsen. Den är jobbig. Och den här är inte mindre jobbig, utan här har vi stjärnhoppen. Så skjut ifrån med fötterna, aktivera vaderna och så kommer du upp så mycket du kan i luften till en stjärnform, typ fyruddig stjärna. Ja. Jättejobbig, men jätterolig tycker jag. Skippings är som höga knän fast med studs kan man säga. Armarna jobbar. Hela kroppen är med dig.
knäna komma så högt upp du kan. Bra, kom igen. Sen har vi en övning kvar på varv ett. Det är tur det går snabbt i alla fall med 20 sekunders intervaller. Pauserna går ännu fortare. Dubbelknän, två stycken knän på varje sida. Armarna möter upp. Du hittar ditt tempo som känns bra, där du har kontroll och där du liksom får ett bra tempo flow och som du kan försöka hålla hela vägen in till timern är på noll. Bra, där var varv ett färdigt och det är dags att gå in i varv två. Nu kommer jag lämna dig lite här till bra peppig musik. Så se till att det känns bra som sagt. Gör det inte det så avbryter du. Drick vatten när du behöver. Pausa extra om du behöver. Nu kör vi! Snyggt. Varv två är klart om en sekund och nu ska du få en extra vila på 30 sekunder. Så nyttja den här pausen till att dricka och andas. In med syret genom näsan och ut med allt du inte behöver i lungorna genom munnen. Så njut. Känn liksom att nu har vi hälften kvar. Och jag snackar hela tiden om att njuta och jag tycker det är så viktigt för det får vi inte glömma när vi tränar. Vi tränar ju för att, ja, vi vill ju uppnå något, en god känsla. Bli starkare och mer uthålliga och jag tycker att det är viktigt att njuta på vägen och göra träningen glädjefull. Det gör att man tycker det är roligare och att det blir, då blir det att det lättare blir av och man orkar också ta i lite mer för att det blir ett annat mindset. Med det sagt, det är bara att köra igång. Här snackar jag. Ibland känns det som att det blir en liten egen podcast här. Säger man det? Podd heter det. Ja, när jag snackar. Jag lämnar dig nu i snabba jazz. Så hörs vi snart igen.
Puh, sista varvet nu då. Alldeles strax. Jag vet att du kan. Jag vet att du orkar. Och nu har du inte många minuter kvar. 2,5 för att vara helt exakt. All right, 5 sekunder kvar innan vi går in på rörligheten. Och här ska du verkligen få ta det lite lugnt. Där har vi det. Så nu har vi kommit in i rörlighetsdelen. Det är 3 övningar, vi kommer köra 2 varv. Det är 50 sekunder vi kör och sen vilar vi 10. Och vi ska börja med en dynamisk krigare höger. Så du kan börja med att sätta fram höger ben. Och som du ser på min bakre fot så är den lite uppvinklad så att du har långsidan av foten framåt. Armarna kommer upp, vi tar och lägger belastningen och tyngden på främre benet. Kommer tillbaka, sätter i hälen, sträcker bak benet. Så där känns det på baksidan, här känns det lite i höftböjaren. Kanske lite i höften. Du får göra den precis hur långsamt du vill. Passa på, andas in, andas ut. Och nu kommer vi in i den vänstra varianten. Så du kan vända på dig eller bara sätta fram andra benet istället.
Då har vi väderkvarnen. Och den här kan man göra med kettlebell. Men jag har valt att göra det till en rörlighetsövning istället utan redskap. Så du tittar upp på din hand, kommer ner med den andra handen längs med benet, byter sida. Kommer upp, så blicken är uppåt. Fäll i midjan. Bra. Andas. Sista sekunderna innan vi kör sista varvet. Doesn't even make sense why I think about you. It was only one night, only that time, and it's not my style to be caught up in the middle like this. 'Cause now I dream about you. I was probably too drunk, it's blurry, but I've got the image of you running circles in my mind right now. And it could fade away, but it probably won't. De sista sekunderna här och jag hoppas det känns skönt i kroppen att ha fått varva ner lite grann efter den högintensiva delen av träningspasset. Snyggt jobbat! Ta nu och njut av känslan du har i kroppen. Vill du stötta mig? Då gör du det bäst genom att prenumerera och eller bli medlem här på kanalen. Jag hoppas vi ses snart igen. Hej!